Blåvägen kallas Blåvägen. Därför att den följer vattnet. Den följer Umeälven. Men himlen är ju också blå. Ljuset är blått. Speciellt tycker jag på när vi inte har så mycket ljus på vintern. De där stackars timmarna som är ljus, de är blå. På något sätt. Som sagt, det som idag anses vara hemslöjd, det var alltså i varmans hus förut. De tillverkar ju på kvällarna. TVn kom ju inte hit förrän på 60-talet. Nej, det var ju mycket sådana saker på kvällarna. Jag minns ju hur ni satt och höll på med saker här hemma. Du satt och stickade och pappa kanske bodde nät. Mm. Och så lyssnade vi på radio på lördagskvällen. Ja, jag började väl inte förrän jag var gift. Var det farmor som lärde mig? Det var farmor som lärde mig. Hon hade satt upp en väv och så fick jag väva då. Jag fick först en väv stor som ropade in på auktion. Och det var ju inte så vidare. Men Hasse vävde ju. Han gjorde en vävstol åt mig. Mm. Han gjorde en först åt mamma. Mm. Den har du nu också. Ja. Då ska han läggas. Mamma tar hand om den. Och min vävstol, den disponeras av min dotter nu. Men det var ju synd om det skulle försvinna. Ja. Den där svarta kan ju bara... Försiktigt helt klart. Så. Husmodersföreningen, den startade på 50-talet. Och det var några kvinnor som gick tillsammans. Och jag tror att om jag minns rätt så var det att de hade ju inga tvättstugor. Utan de tvättade ner vid sjön. Jaha. De tvättade alla kläder ner vid sjön och det var kallt och eländigt. Och gick de ihop och sen så skaffade de en tvättstuga. Där de kunde värma vattnet och hålla på med tvätten. Och från det så blev det ju också vidare med vävarbete och så. Mm. Jag började kolla in på foto, analogt foto, och hur det är en konstform som nästan börjar glömmas bort lite, tråkigt nog. Jag är absolut inte emot det digitala, men jag vill ju bevara det analoga. Så jag vill liksom väcka ett nytt intresse för min generation och yngre också. Och utvidga vad man kan göra på båda konstformerna och att man kan kombinera dem också. Jag är väldigt intresserad av vävning, men jag är också intresserad av vart det kan gå och hur det kan utvecklas. Som foto, att det inte behöver vara en bild, att man kan jobba mer med. Man kan jobba med papperet. Det har ju blivit mer och mer populärt med vävning nu än det har varit ett tag. Mm. Det är flera som har... Jag har fått en till i vävklubben. Ja. Men det är väl lite grann... Man ser ju också stickningen är ju också populärt nu igen.
Så det går väl i upp och ner. Mm. Det var också viktigt för mig att jobba med min mamma och min mormor. För att vävning, det är som en tradition som har gått i vår familj och i massa andra familjer från mitt område. Det har som gått från kvinna till kvinna. Och jag lärde mig inte det när jag var yngre. Jag var som inte intresserad. Jag ville helst flytta från min by så fort som möjligt. Men nu på senare år har det ju, är det ett intresse som har väckts. Men jag tycker att om det gäller vävningen, de som börjar väva nu, det är ju många som, de är, det är inte de unga, riktigt unga som gör det, utan det är damer i medelåldern och äldre. Det är kanske för att det tarvar så mycket för att sätta igång. Och de har det inte hemma, det har ju som hoppat över en generation. Jag brukar tänka ibland, undrar vad farmor skulle ha sagt om hon hade sett att Petra hade tagit tag i det här. Mm. Jag tror hon skulle ha blivit jätteglad. Det är som fint att göra någonting. Arbeta länge. Arbeta med händerna. Och se som någonting byggas upp framför en. Eller jag tycker att vår generation, vi är så himla vana att allt ska gå jättesnabbt och det ska komma på en gång. Jag vill också få folk att förstå eller inse hur vackert det kan vara med sånt som tar sin tid.